Einar ute och kollar lite gryt här på min hemmamark. Och vi ska upp och jaga björn imorgon. Så då passar det ju att jaga lite grävling idag på dagen. Innan vi åker upp. Jag hade ju inget minneskort i kameran, så jag fick springa ner och hämta den. Men vi fick kontakt direkt med hans foxterrier Harry. Och här hör jag att Einar, han gräver för fullt. Vi ska vara med i den här jakten strax. Jaha, hur djupt är det? 2 meter. 2 meter. 1,90 har det blippat det på någon gång. Ja. Det gick runt en liten vända först från första stället han hittar på dem. Ja. Hoppas det ligger fast där, det var fint att gräva i vart fall. Ja. Vi tar det ungefär så här då. Va? Vi tar ungefär så här. Oh. Det är rätt smalt, men jag tror att det är nog rätt skapliga gånger så. Alltså. Ja, det har det varit där förut. Det är nog stor risk att det är, alltså att det är nog 70-80 ner till gången kanske. Ja. Det var ju lite roligt, för vi hörde ju något gräva och hunden gick loss. Precis när vi slår igenom så stack ju en, eller 30 cm innan så stack en grävling. Och nu ligger hon och skäller på ett annat ställe, så vilket flyt att det var så pass mjukt att vi bara snubblade igenom med spaden, annars hade vi bara gått efter hunden. Oh. Nu ska vi plocka fram denna och sen så får vi väl jaga vidare på den hunden är på. Ska det nog bli alla tides. Ja, då sköt vi en grävling här för Harry. Och det var ju under tiden som han låg och skällde där. Men han drog hit med en först och sen var det nog krabb, så då kan han lägga två där. För det var ju ett y-kors. Den stack igen. Och nu har vi antagligen en ny blindgång. Det ser ut att ligga på ungefär samma ställe som jag har grävt förut. Men 2,7 meter där. Ja, vi hade ju lite tur, för förmodligen har du legat två ihop där. En sticker ifrån y-korset. Han hänger på den första. Och av egentligen ren slump skulle jag bara pilla upp lite lös jord. Rasar igenom gången och har vi ju att det ligger en grävling till. Så det får man ju se som lite fusk nästan. Men det är bra viltvård. Ja, jag gjorde ett nedslag här. Men det har inte flyttats heller. Så det var bara vi som pällde lite fel. Så det har varit 2 meter där lite onödigt. Men det är jävla märkligt, det känns som att det är väldigt många plan och att det flyttar sig. Ja, det är svårt att läsa av pejlen helt enkelt det här. Nu har vi ett nytt nedslag här på gång, det vi tänkte ta från början. Men ja, ursprungsplanen får vi återgå till. Nu har vi ungefär 2 meter kvar. Jag hade inte gjort någon, det här var lite konad. Här har vi gått igenom gången och tagit upp foxterrien Harry. Vi öser lite massor ur gången för att komma till ett bra avslut och grävlingen ligger trångt. Ja. Ja, det är ju grävt rätt. Rätt så bra. Därav att den satt så tajt.
Och hunden fick inte ut den själv. Så det blev ombytta roller. Men man brukar säga att en gruton ska väga max 10 kilo. Och det kan man ju förstå, för 85 men då fan inte lämpligt. Åh, det var trångt. Ja, och förresten, gilla och prenumerera för mer filmer. Och extra mycket likes på lite grävjakt. Jag har då ut och släppte Walter på morgonen och resulterade väl i... Han hade drev på 400-500 meter upp i en skidbacke och sen resulterade ingenting. Det är lite grytor, men just där han höll på att ringa där har jag ingenting. Jag var inne och kollade och jag kunde inte se att det var någonting heller. Men nu ringde en som heter Hampus och sa att hans finstövare har jagat ner någonting i gryt i en kolbotten som är... Ja, han sa att det var en eller två piper. Så att... Ja, vi får väl se. Vi ska i alla fall prova Einars hundar, för de har inte fått jaga just någonting nu under den här tiden som vi har varit iväg. Så vi ska prova gräva upp i alla fall. Och han trodde att det var en grävling dessutom. En kolbotten på ungefär max en meters djup, så vi får väl se då. Så där då. Nu är vi lite på rull. Walter, kan du sluta dra av mig armen? Så, nu är vi på väg. Vi ska prova gräva för Torsten nu då. Han gjorde ju sånt jobb igår på 4 timmar, men vi lyckades tyvärr inte få det till avslut. Det var en grävling det. Det var men... lite väl mycket sten. Mm, det var berg och sten var det, så att tyvärr så kom vi inte ner. Fick ett hål då, men det var ju ja, det enda hålet som gick att göra också. Det var mellan två skrever. Det var för tajt att ta sig ner. Vi såg grävlingen där inne, men vi kunde inte skjuta något säkert skott för att kunna få ut den sen. Tyvärr. Så får bli nya tag idag och hoppas att vi kan ge en belöning. Det här skulle ju vara en kolbotten nu med en, två hål. Så det borde kunna gå bra. Så var det i alla fall så här. Kom, tack. Det var inget hål här nere va? Jag har pejlat in Torsten här nu. Det ligger på cirka en meter in under en gran här. Och vi har kontakten väl. Så vi ska försöka gräva oss ner här. Du, vi har nog nästan gått igenom. Och här har jag rasat igenom. Åh, oh, jävlar, det var en grävling. Vänta. Jaha, grävlingen låg där. Hoppsan. Ja, ja. Ja, här slog jag rätt på grävlingen. Så den gick ju över hunden lite, men pejla vidare så får vi väl slå ett nytt hål. Är ni med och passa lite på det där hålet där? Grävlingen flyttar sig bara ett par meter och Einar gör ett snabbt nedslag. Jag och Hampus passar på grytet ifall grävlingen skulle försöka smita. Här har vi Torsten. Så nu har vi grävlingen mitt emellan två hål. Inte helt enligt skolboken, men det blev lite missbedömning på pejlen. Bra. Bra. Det blev nog lite trångt åt henne. Jag tar upp han lite. Håller du i han lite. Tänker jag gången bak här. Hackar lite uppåt så. Jag kan ta hunden igen. Bra, Torre. Nej, det är bra.
backa nog lite. Så ta upp honom och avsluta kanske, för den kommer komma fram. Japp. Ja, så. Är han laddad? Ja då. Är du med? Ja, ja. Ja. Bra gubben. Så, det gick ju bra trots att vi slog lite fel. Jag trodde att grävlingen låg mer uppåt där. Men det var visst bara hunden som låg väldigt, väldigt nära. Men det gick ju bra, vi slog ett nytt hål bakom hunden. Väldigt tacksamt när den var så lättgrävt. Duktig du var, Torsten. Nu ska du få lugga den lite. Duktig du var, Pablo. Pablo Roberto. Jaha, då får vi åka mot nya jakter då. Det är lite varmt idag så att då får det nog bli hålla något gryt och bli ingen mer med någon stövare i alla fall. I den här värmen. Jag tror att det är nog 25 grader varmt kanske och strålande sol så. Tror du det är någon här Majra? Ja, inte omöjligt. Ser lite svetat ut hållarna nere. En ganska ung hane. Brottnäs indian. Har du skjutit något vilt för honom? Ja, tack. Nu har jag fått kontakt. Bara fram med spaden. Vi gör ett relativt snabbt nedslag med tanke på att det ligger så pass grunt. Grävlingen och hunden ligger dock inte i någon blindgång. Så direkt när vi går igenom gången så går grävlingen vidare. Men denna gång till en blindgång. Men hur fort brukar du liksom gå ner mot dem, liksom få fast den ner eller låter dem? Det är så jävla olika sommargrävlingar som man fortfarande kan kalla det. Alltså de är ju lite rörliga. Ja. Mm. Nej, för det hade jag tänkt om du... skulle ligga fast här. Nej, verkligen inte. Jag tycker att vi gör ett nedslag. Det är ju inget djupt heller. Nej. Det tar ju rätt lång tid och mycket kraft så att det är ju jobbigt då. Vad jävla mastigt det var. Får ni med revolven därifrån? Den ligger där. Han har inte slipa spaden. Jag hittade nya blad nu när jag flyttade. Fick du av den? Nej. Akta då. Akta dig innan. Här har du den. Någon annan får skjuta. Så. Där, var med. Jag släpper ut den lite. Jag bara ser så jag verkligen har täppt. Vänta lite. Vick, spänn av. Där kommer han. Var det inte fel? Nu vänder han sig om, vänta. Alex. Så, nu. Vänta. Vi laddar om pistolen. Ja. I din mössa. Bra gubben. Bra det. Har ni laddat om? Ja. Men då så. Är någon skjut med? Ja, jag har den bara bak i byxorna så kommer in massa sand. Släpp på. Bra Harry. Jo. Öppnar ni upp den här lite så kan jag gå ut och byta hund så släpper min Maja med. Jo. Det är ingen
Nej, den var fin. Är den gall? Ja. Då är det inget ovanligt att en sån ligger ensam heller. Jag menar, sletet är det, men det är ju inte något helt sinnessjukt heller. Nej. Jaha, John, är du nöjd med jakten? Ja, men det gick smidigt. Nu har ytterligare information att tillföra. Ja, Karelius är väl inte den skarpaste på att skjuta revolver, men annars tyckte jag vi övriga sköt oss bra.